Right, nytt försök. Scientists. Där. Jag är lite... Skillnaden är panic level. China är moderate difficulty. Men de andra två har högre panic level. Så och jag behöver engineers. Vi får ge det här ett försök igen här. Vi hade ju redan... den här. Vi har 3 medkits. Det behöver vi absolut inte. Och en arc thrower. Så. Sniper for scope. Det var så vi gjorde det. Så. Får vi hoppas att detta går lite bättre. Dropship has arrived. We're dropping you just inside the Egyptian border. Så. Försöka vara lite försiktigare den här gången. Och det är en annan karta den här gången. Det är ju lite intressant. Men... och det är lite mer uppdelat. Jag tror att det största felet jag gjorde förra gången var det där med att jag delade upp mig. Och det är ingen jättebra idé. Egentligen. Därför att om jag hittar aliens så är det också stor risk att jag hittar aliens med bägge mina team. Då är det plötsligt en hel hord mot mig. Och det vill man inte gärna. Så vi gör så här helt enkelt. Det där låter ju inte så trevligt. Se vad vi kan se. Där har vi dem. Som jag nu håller mig lite cool här. Håller mig i bakgrunden. Ja, och givetvis så smiter de in och gömmer sig. Men i alla fall inte kutar alldeles för långt fram. Det här borde funka. Jag har till och med skott på dem. 30% är lite väl dåligt, så vi avvaktar. Det här är den killen som är ganska nykläckt, så han kan inte skjuta. Hon skulle kunna skjuta, men hon har inte frisikt därifrån. Och så har vi den här Heavyn. Han har inte heller frisikt. Hoppas de kommer lite närmare nu. Mm, kom igen! Crap! Du då, kom igen! Ja... Alla reagerar här. Det är det som är så fint med Overwatch. Fast det hade varit ännu trevligare om alla hade träffat. Verkligen, bokstavligt talat alla här. Och han ser ut att träffa. Jajamensan! Snyggt! Då har vi en liten snubbe kvar där borta. Han kan vi lätt göra oss av med. Och där kommer 2 stycken sectoids. Håll er nära nu så blir jag glad. De smiter in dit. Okej. Jag hade tänkt att det kanske gick att slänga iväg en raket i pannbenet på dem alla 3, men det går nog knappast nu. 30% är alldeles för lite. Som sagt. Herr Olsson hade en stungun som jag gärna vill att han använder. Men då behöver vi ge honom en bra möjlighet att använda den först. Hon har inte suppress eller någonting. Jag vill gärna ta mig lite närmare, men samtidigt så är det ju
lite vanskligt. Får försöka. Kom igen! Nej, jag misstänkte det. Det var en ganska dålig träffchans. 45% är helt okej däremot. Och han är den som inte kan röra sig och skjuta samtidigt. Så han kan lika gärna klämma iväg ett skott. Hoppas på det bästa. Kom igen! Jajamensan! Nu går det bättre. Han har sagt att man tjänar på att vara försiktig. Nu borde hon ha sikt till någon av dem. 31%. Inte så bra. Nej! Jag skulle ha tagit Overwatch. Ah, det funkade ju bra ändå. Väldigt trevligt. Då är allt vi har kvar i en liten sektoid. Vart slänger vi iväg honom? Ner hit är ingen bra idé, för det kan dyka upp saker här borta i så fall. Och då ligger jag lite pyrt till. Så det är bättre att han får dasha och ställa sig här borta. Ja, jag misstänkte det. Här kommer de ändå. Miss. Nej, träff! Sånt gillar vi. Nu är det bara de där två då. Och eftersom de aktiverades under den rundan så har de ingen mer aktivering. Här kan vi nog slänga iväg ett raketskott i pallet på dem. Bye bye! Oh yeah! Så ska det se ut. Okej. Dags att utforska lite mer här. Och nu vill jag hålla ihop mitt team. Ladda om. Håll er chili och håll er i närheten av varann. Relativt i alla fall. Så blir jag glad. Nu ska vi undersöka den delen av byggnaden här, där de kom ifrån. För det finns en del mörka rum här bakom särskilt, och även här där det kan finnas folk, och även på gatan utanför. Men vi börjar med att skicka in. Det är Olsson som sitter närmast. Så vi börjar med herr Olsson. Åh, crap! Givetvis är de åt det hållet. Okej. Vad har jag min andra heavy? Där. Kan hon slänga iväg ett raketskott och klämma bägge dem på samma gång? Det ser nästan ut som att hon inte kan det. Det blir nog bara en. Tyvärr. Ja, hur jag än gör. Så kan jag göra. Jag kan skjuta på gatan utanför. Och då täcker jag in bägge i radien. Kör hårt. Nu skiter jag att jag inte får några intakta kroppar, utan nu ska jag... Väldigt vackert. Och det var de sista! Åk nu! Underbart! Jag tror inte jag tog skada överhuvudtaget på det uppdraget. Så, där ser man hur det går när man tar det försiktigt. Väldigt trevligt, nu blir jag glad. Oh, thank you very much. Jag vet inte varför jag pratar med sån konstig röst nu. Right. Har vi pratat om här, Bullet Swarm. Snapshot. Floater Autopsy har vi möjlighet. Vi fick faktiskt en hel del corpses och weapon fragments i alla fall, vilket är trevligt. Nu kan vi bygga en workshop. Vi fick lite extra engineers, men jag tror att vi fortfarande saknar en engineer för att kunna bygga fler satellites eller satellite nexus. Så vi behöver nog bygga en workshop för att få fler engineers. Remember, we will be watching.
För att om vi går, ja vi har 9 engineer, så jag är ganska säker på att Satellite Uplink krävde 10. Exakt. Så vi behöver bygga en workshop. Nu ser jag. Nu är snart mina satelliter färdiga, så jag vill gärna ha en satellite nexus så att jag faktiskt kan använda dem. Men. Det är ett senare problem. Nu skannar vi vidare. Okej, de vill att jag ska skicka dem en satellit. Jag tjänar ju 100 spänn på det. Frågan är om det är värt det, för jag behöver de satelliterna själv. Å andra sidan så kan jag ju faktiskt säga åt mina engineers att börja bygga på en ny, för jag kan ändå inte skjuta upp dem på ett tag. Och den kostar faktiskt mindre nu. Väldigt trevligt. Då gör vi så. Jag behöver ju pengar. Ja, jag vet. Men jag jobbar på det. Oh yeah. Beam weapons. Laser pistol och laser rifle. Väldigt fint. Fast vi behöver fortfarande bygga ut lite mer, för nu kan vi ju bygga precision lasers och heavy lasers. Det är fortfarande slow på Carapace Armor, vilket är irriterande. Men det är fast på Experimental Warfare. Jag gillar ju mina snipers. Så frågan är om inte jag ska satsa på precision lasers. Jag tror att jag gör det. Och jag har gått hårt åt mina finanser den här månaden. Det är fortfarande bara den 8:e. Där var satelliterna färdig, och det betyder att jag kan skicka iväg en. Så, och då har jag plötsligt lite mer pengar i så fall. Eller menar de att jag ska... Okej. Där missuppfattade jag. Det var synd. De vill att jag ska skjuta upp en satellit så att den är i omloppsbana över Nigeria. Annars så brukar det vara att man ska skicka iväg saker så att de får dem. Det var irriterande. Då kan jag inte göra så mycket. Då slösade jag kanske bort de pengarna lite grann. Eller jag kommer ju givetvis att behöva fler satelliter längre fram. Men. Det är fortfarande ett antal dagar kvar, så att jag tror inte att jag hinner bygga både en satellite nexus och skjuta upp satelliten i tid. Så, precision lasers färdigt. Och då kan jag ta och forska fram experimental warfare. Eller man ska ta floater autopsy. Vi börjar med floater autopsy faktiskt. Also, I'm sure you can make the connection yourself. We've designated this particular specimen as a floater. The research team is continuing in its efforts to determine how the aliens prevented the organic tissue from rejecting the mechanical components, as they seem to work in perfect harmony with one another. Okay. Nu ser vi vad det leder till i förlängningen. Och nu blir min workshop färd... Nej! Okej, UFO contact. Ja, min workshop blir färdig samtidigt. Också trevligt. Det betyder att jag äntligen har tillräckligt med engineers. Men vi försöker skjuta sönder den här först. Eftersom den bara är ett small scoutship så borde det gå utan att jag har uppgraderat någonting. Så länge han kan träffa. Hittills går det bra. Ja, väldigt fint. Ja, jag vill skicka min Sky Ranger. Men jag vill först bara säga åt mina engineering folk att bygga en satellite uplink. Nej, jag har inte tillräckligt med cash. Darn it! Okej, det kommer inte bli mycket av det där med Nigeria. Har jag tillräckligt med cash för att bygga laservapen innan jag stiger iväg? Det har jag! Jag kan i alla fall bygga en sniper rifle.
Nu ska vi se. Har jag så att jag kan bygga en sniper rifle och en laserpistol? Det har jag faktiskt. Ja, precis. Då gör vi det. Men jag har inte tänkt med alloys. Ja, det fick räcka med en laser sniper rifle. Men vi har ju vår fina sergeant Ryan här. Som är riktigt duktig på det mesta. Hon kan definitivt ha en sniper rifle. Så. Då kör vi. Dropship has arrived. Vi hoppas att vi inte stöter på allt för stort motstånd. Men det här var ju ett small scout ship. Så det borde inte vara någon större fara.